Alfons Frej, fredagsmys. Kan du sjunga nu då? Nu är det dags. Fredagsmys. Om det så. Det sista året. Nu är det... Slut. Nej, nu är det fredags. Mys. Hoppas. Inte föräldrarna stör. Nu är det... Slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Bravo! Det var bra. Kan jag sjunga det igen, tror du? Nej. En gång till. Högt nu. Dags. För fredagsmys. Sista året. Här är slut på veckan. Slut är dags för mys. Det spelade jag in. Hallå? Nu är det... Slut på veckan. Slutet